och det här blir lite kontraproduktivt. Folk bara, ja men politiker, de väcker inga känslor, ingen bryr sig, du vet, så här, de är så tråkiga, det är tråkigt att lyssna på dem. Men så fort du bryter det mönstret, så bara okej, men då ska jag prata politik på ett sätt som får folk att lyssna eller får folk att brinna. Då blir de så här, det är kontroversiellt liksom, det ska vi, ja men honom kan man inte lita på, du vet. Eller för den delen att man anser vara en sellout liksom. Hej på er och välkommen tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi vill fortsätta med att säga tack för att ni subscribar, delar och framförallt tipsar era nära och kära om vår fantastiska kanal. Fortsätt göra det för ni är en del av vår livlina. På tal om att vara en del av livlina så tänker jag att vi börjar direkt med veckans gäst. Och det är en person som väcker mycket tankar, åsikter från höger och vänster. Där fick jag till det faktiskt. Och just det, på tal om livlina så har han faktiskt en otrolig berättelse. Hur han kom till Sverige från Iran som liten treåring. Och jag ska bara fortsätta med att säga välkommen till Dialogiskt, Hanif Bali. Tack så mycket. Tackar. Tack själv. Äntligen har fått till det. Ja, du hade skrivit till mig några gånger och sånt. Och sen så var det till slut så jag bara, men fan jag måste göra det här. Ja. Och sen så hörde jag av mig till dig, när kör vi? Ja, men, och det var så här ganska häftigt, för det känns lite grann som en sån person som jag tror att du är. Alltså, nu kommer jag ju lära känna dig här mer så här fysiskt, men så som jag känner att du kan vara. Nu kör vi. Ja. Lite så. Ja. Och det blev så här, för jag skrev till dig 2019 redan. Mm. Och då var det under ett annat koncept. Och jag har haft, du vet, sådana grejer som man gör på Instagram. Så här, vem ska vi hämta som gäst? Och så, liksom, så folk bara kommer med förslag och så taggar man den personen. Det är också ett bra sätt för att konkista, eller som det heter på svenska, flirta med någon. Och 2019 är ju liksom, ja men det är ett tag sedan i alla fall. Ja. Och så plötsligt hände det. Och så men välkommen. Med det sagt, med det långa utlägget, så menar jag att jag är glad att du är här. Ja, kul att vara här. Kul att ha dig här. Jag tänkte så här, att vi börjar med den här känslan av, som jag vet att vi kan börja direkt med det som jag vet att folk pratar om det och man anser det vara si, man anser det vara så, och en tjej uttryckte för mig, jag sa jag ska hämta Hanif Bali, så hur kan du hämta honom till dig? Ja, det är vanligt. Jag sa, men för att jag vill ge min plattform till människor som jag vill prata med. Mm. Alltså jag vill prata med. Mm. Och sen oavsett vem det är, kanske, nej, inte vem som helst. Mm. Men du är ändå fortfarande legit för att få hämta. Så får vi se var vi hamnar med våra meningsskiljaktigheter. Det är nog ganska spännande med tanke på vilka tidigare gäster du har haft. Så det är hennes reaktion just. Och lite så är det faktiskt. Mm. För jag tänkte så här, Alexander Bard var här häromkvisten. Mm. Och det var väldigt, väldigt många som var upprörda över att jag hämtade Alexander Bard. Ja. Och sen, jag menar, folk som har homofobi såklart. Men om vi bortser från dem så var det många som tyckte att han har uttalat sig rasistiskt på Twitter. Mm. Han har skrivit om det Black Lives Matter-grejen. Mm. Du vet hela det där kittet. Ja. Så tänker jag så här, men jag har ju hämtat liksom mördare och folk som är rånare. Och inte för att förkasta dem totalt, men det blir lite för mig så här. Ja, exakt. Men det är väl värre att det är väl kanske värre att ha fel, eller så här, ha fel åsikter anses ibland vara värre, så att säga, ja, förbrytelse än att göra fel saker. Precis. För mig är det inte i min bok. I min bok så den som gör saker, de ska helst bedöma människor efter vad de gör. Mm. Och konsekvenserna av deras handlande. Än främst vad deras uppsåt är, alltså vad de menar göra, är inte för mig viktigt. Mm. Det finns massor av människor som vill göra gott också, men som, det blir katastrof av vad de försöker göra. Men för mig är den som gör, så att säga, elaka saker för att uppnå gott är till och med helt okej i min bok. Det är bara resultatet är okej. Mm. Och det är det, man ska ju bedöma någon efter resultatet.
ändamålet helgar medlen lite grann. Ja, lite så. Men man får vara försiktig med så att säga, medlen. Alltså, det finns ju en gräns på vad du får göra för medel. Att skada en annan människa exempelvis är för mig så att säga, en ganska röd tråd. Så att säga, en röd linje. Som man när du menar skada, menar du fysisk skada eller? Nej, fysiskt skada en annan människa. Men alltså, om någon får sina känslor kränkta, det bryr jag mig inte. Alltså, verkligen så. Tycker du att vi är lätt kränkta i Sverige? Och nu säger jag vi. Nej, men jag förstår vi alltså, som i ett bredare kulturellt kontext. Nej, jag tror alla är lika lätt kränkta överallt. Den stora skillnaden är att i Sverige så anses det ha något värde. Mm. Förstår du? Någon blev kränkt och alla bara, holy shit, blev någon kränkt? Det här måste vi göra någonting åt. Det här tar vi tag i. Ja, nej, men vadå? Vissa blir kränkt. Ingenting händer. Mm. Alltså, det är ingen som vaknar på morgonen och bara, igår blev jag kränkt och nu har jag en tumör. Liksom. Alltså, det händer ju inget. Du blir kränkt, du är vuxen, du går vidare med mina känslor. Det är, liksom, det är som en lärbarn. Mm. Du känner någonting nu, du hanterar det, du går vidare. Och det är det som är så märkligt i Sverige. Folk går runt och har de här, tror att det är någon form av socialt kapital att vara kränkt. Och problemet är att det är det. Mm. Jag har hört att jag vet inte vilket av dem, och det kvittar ju. Att i Sverige är vi mycket fokuserade på skuldproblematik istället för skamproblematiken som man är i Mellanöstern och lite grann där jag kommer ifrån, jag är från Västafrika. Och Japan, exempelvis. Japan har väldigt stark skamkultur. Det är väldigt intressant. Där tar man till och med livet av sig. Ja, men det är faktiskt mer relevant att jämföra Japan och Sverige. Mm. För att Japan är också ett väldigt tidigt välfärdssamhälle. Mm. Också har varit väldigt länge ett väldigt homogent samhälle som Sverige har varit. Väldigt hög tillit mellan varandra och så. Men där har de en skamkultur och här har vi en skuldkultur. Här letar man efter vems fel är det. Mm. Och helst ska det inte vara ditt fel, utan någon annans fel. Medans i andra kulturer så bär man skam istället. Och ibland så skjuter man ifrån sig skammen också. Och säger, liksom, alla har försvarsmekanismer oavsett vilken kultur det är. Men att det blir något så här försvarsmekanism. Ja, det blir ju försvar. Alltså, en tydlig grej med det är till exempel, det märker man inom politiken. Mm. Så om det var finanskris, alltså alla vet att det var USA:s fel att det blev så. Mm. Men i Sverige gick folk till politikerna och bara så här, det är ett ansvar. Det är er skuld, jobben försvinner här. Och det var inga politiker bara, det här är USA:s fel. Nej, du vet. Man tog på sig det och så hanterade man det. Medans jag är ju liksom, jag är uppvuxen med föräldrar från Mellanöstern och när man diskuterar politik, de letar efter, det är allas fel förutom sig själva, du vet. Det är inte iraniernas fel att Iran är kaos. Liksom. Nej. Trots att de alla var med och gjorde revolution och valde de här människorna, så är det aldrig det är liksom USA, det är England och för 100 år sedan gjorde den britten så, du vet. Man letar efter, och det är för att inte bära skammen. Mm. De skäms ju. Vilket tror du är värst då? Skammen eller skulden? Jag tror man behöver väldigt mycket, jag tror det bästa är faktiskt båda två. Ja. Jag tror man måste hitta en bra kombination av båda två. I Sverige har man en så stark skuldkultur att man försöker hitta så här, men var i rutinerna var det fel? Mm. Där hittar man skulden i rutinerna istället för bara att det finns en viss skam i det. Alltså, det har varit så många gånger det har varit bara fel i svensk myndighetsförvaltning, tjänstemän som gjort saker som är fel. Och så har de liksom blivit anonyma och så har man skyllt på rutinerna. Mm. Men jag tror om det fanns lite skam också, att den här personen fick skämmas lite, då hade nog det varit, man hade tagit större ansvar då, tror jag också. För då får man stå där med ansikte och namn och försvara sig. Men i Japan är det ju överdrivet. En tåg, liksom, tåget kommer 5 minuter sent och hela ledningen går ut och liksom gråter i tv och tar på sig skulden, du vet, så här, och skäms. Liksom. Mm. Det är lite överdrivet. Men det är ganska intressant det här med skuld- och skamkulturer. Och där finns det en viss konflikt med många invandrare som kommer från skamkulturer. Och Sverige som en tydlig, tydlig skuldkultur. Mm. Det märker man till exempel barn som har det svårt i skolan. Så i Sverige letar man skuld. Vad är orsaken till att barnet? Är det för lärarens fel? Har den en diagnos? Mm. Har den sådär?
Medans i kultur från Mellanöstern, då skäms man istället och så försöker man mörka det. Mm. Du vet, man skäms och säger till släktingarna att barnet har en diagnos kanske. Mm. Kanske till och med det, och det märker man också, till exempel barn i förorten. Det är dubbelt så många svenskar som får ADHD-diagnoser än barn i förorten. Fast man, liksom, man inte frontar det. Eller, nej, men det är för att föräldrarna liksom signar inte under för att göra utredningen. Mm. För de skäms. Vadå? Är det något fel på mitt barn? Eller? De skäms över det. Svenskar tycker det är skönt. Bara, åh gud, ADHD. Nu vet vi vad för fel på det. Det är intressant det här du pratar om. För det där är någonting, jag jobbar ju som terapeut på behandlingshem. Och det där är någonting som jag också har myntat det begreppet om. Om man tittar på vårt, där jag jobbar liksom på behandlingen, där är ju majoriteten är ju svenska. Mm. Alltså svenska unga killar, 18-25. Mm. Sen om man kollar på anstalter och sådär, då är det ju unga invandrarkillar. Mm. Då har jag gjort den här jämförelsen med att när det börjar märkas att det strulas så har svenska familjer lätt för att be om hjälp. Mm. Och jag vet inte om det lät långsökt, men att det blir liksom, det blir... Och då invandrarkillarna, det liksom tar längre tid innan det kommer fram, och när det kommer fram det är för sent, är det dags, då är det dags att liksom LVU och LSU. Ja. Jag vet inte om jag lät lite långsamt, men jag förstår det exakt. Och det är ett problematik som finns, nämligen att många av dem, när man väl gör insatser för dem, så är det lite för sent. Liksom. Mm. Och sen är det ibland också, så finns det också den här att... särskilt insatser, alltså en svensk till exempel skickar iväg ungen till en stödfamilj och sånt. Mm. Det kan de göra, för det kanske är bra för barnet, tänker de. Medans för invandrare blir det liksom med någon form av skam. Vadå, kan du inte ta hand om ditt eget barn? Nej, det är bra tack. Och det tror jag också hämmar till att göra liksom insatser som kan hjälpa barn. Och jag tror det är också en stor förklaring till varför vi har ju lite av en trend där den svenska populationens brottsbenägenhet minskar. Mm. Och sen har vi liksom en viss grupp där brottsbenägenheten, där man tar över brottsligheten egentligen. Mm. Och när jag tror det var för ett år sedan, det var första gången det är fler invandrare som döms för brott än svenskar i absoluta tal. Mm. Betyder det att invandrare gör mer brott än svenskar? Ja, det blir det. Alltså inte invandrare, men de invandrare som begår brott. Nej, ja. Är så att säga, jag gör det mer än de svenskar som begår brott. Men vi ska bara säga statistik. Alltså, 1% av befolkningen står för 67% av allt våld exempelvis. Mm-hmm. Så jag menar, det är en väldigt liten grupp som begår väldigt mycket brott. Ja, okej, ja. Men den stora skillnaden är att... I den gruppen är det dock... Ja, överrepresentation av invandrare. Ja. Och invandrare är också bara 20% av befolkningen. Så om du gör hälften av brotten... Och om vi liksom knyter ihop det här och går tillbaka till roten, var kommer den problematiken? Är det social... Det är flera. Det är både, alltså, du kan definitivt säkert försöka... Det har ju försökt göra undersökningar och man har ju hittat, i alla fall bland svenskar, så förklarar inte socioekonomin någon del av brottsligheten. Man hittar en ärftlighet. Mm. Det kan vara någon som har till exempel problem, och den ärver man från sina föräldrar. Problem med att hantera aggressioner, impulser och så vidare. Och sen diagnoser. Ja, diagnoser exempelvis. Och det får den personen att söka sig till vissa miljöer. Mm. Och de här miljöerna, i de miljöerna begår man brott då, eller misshandlar och så. Mm. Men det är dens egenskaper som får den att söka sig till den miljön. Och det är det här. Miljonprogrammen exempelvis, den gör inte folk till brottslingar. Det är bara att brottslingar söker sig till miljonprogrammen. Det är en väldigt viktig skillnad, för väldigt många människor är bara fattiga som bor i miljonprogrammen. Mm. Det är inte att de inte begår brott, det är inte bara en slump, utan det är människor som inte har benägenhet att begå brott. Förstår. Utan många gånger så är det så att, och sen har du ju också det att det är svåra, alltså när det kommer till socioekonomi så ser man den omvända kausaliteten, nämligen kriminella tenderar inte att bli rika. Nej. Och det är därför de är fattiga, och då kan man tro att fattigdom är det som orsakar deras kriminalitet. Men det är inte det. Och det här är Amir Sariaslan som är beteendegenetiker. Han gjorde en otroligt bra forskning där han gick liksom, och han exkluderade invandrare ur den, för han ville kunna gå tillbaka ordentligt i släktdatat. Mm. Och han hittade oerhört starka faktorer som tyder på att det är
genetik, alltså en stor andel genetik, en stor andel slump också. Okay. Men han försökte korrigera för bostadsområdet och se hur stor påverkan det hade. Och han lyckades inte hitta någon. Han lyckades inte hitta det. Inte något. För jag tänkte kontra lite grann med det med typ som Tullinge, Rönninge, Salem där det är väldigt, det är väldigt svenskt. Mm. Men ändå är det väldigt, där är det väldigt, kan man säga, dysfunktionellt. Ja, ja. Mycket kriminalitet och ja. Mycket droger. Och där är ju de svenskarna som har sagt sig dit, så att säga, och andra som har sagt sig därifrån också. Mm. och så det finns en sån faktor. Sen det man ska komma ihåg är också svenska miljonprogram, de när de byggdes så tömdes de jävligt fort. Folk vantrivdes. Mm. Så orsaken till varför det har hamnat många utslagna där, det är för att ingen annan ville bo i dem. Så de som hamnade där var ju då, ja men, antingen kriminella hamnade där eller för den delen och ja men fattiga och också när invandrare kommer och de har inga ködagar, du vet. Var hamnar du? Jo, där ingen annan vill bo. Precis. Så det är därför många av dem, alltså Rosengård, när det var färdig, in på 80-talet till och med, alltså 10 år efter det var färdigbyggt, så var endast var fjärde lägenhet uthyrd. Ja. De var liksom tomma. De var tomma. Jätteintressant att prata politik med dig, integration, för jag känner att jag hamnar liksom på sånt där vatten där jag bara, liksom bara vill suga åt mig mer. Men jag vill prata lite om dig. Ja, vi ska prata lite med dig. Som sagt, kul att du är här och jag tror att, beskriv dig själv i 3 ord. 3 ord? Som du uppfattar dig själv. Ja, som jag uppfattar mig själv. Nej, men jag är väl, ganska snäll. Glad och obrydd. Mm. Och det är väl kanske inte den bilden man har av mig utåt. Jag är ju den här arga, hårda killen. Fast är du så arg? Ja, men folk uppfattar mig som väldigt hård och arg i tonen och aggressiv. Eller och har du rätt för att bli tvärsnig och så släpper du det direkt? Ja, ja, exakt. Ah. Jag vill säga, när jag blir arg över någonting så är det inte så att jag kommer ihåg det ens dagen efter. Nej. Och jag är väldigt osentimental. Okay, så jag tittar alltid liksom framåt, tittar aldrig bakåt. Mm. Och sentimentalitet går ju tillsammans med att man kan också gå tillbaka och drömma. Nej, men till exempel om man lyssnar på en gammal låt från 80-talet. Typ såhär, words don't ja, nej, men jag, för mig är det. Så, det är inte din grej typ? Jo, musik definitivt. Okay, alltså, ja. Så här, när jag var typ 9-10 började jag lyssna på Tupac. Och jag kan ju fortfarande, så här, när man sätter på några av hans plattor, känna igen sig där. Sen typ i tonåren så började jag lyssna på väldigt mycket typ Kent liksom, och när jag lyssnade så kickade jag tillbaka det. Musik funkar absolut, men då får man den här sentimentala känslan och den är skön. Den liksom. Är men jag är inte sentimental i så här och sitta och det där hände mig, gud vad hemskt. Men kan det ha med att göra att det här med musiken och sådär, det är liksom att man kan välja att vara i det. Ja, exakt. Och så kan man bara pausa och gå ut. Men om det är liksom personliga relationer med människor, då kan man liksom inte riktigt släppa det. Nej, för mig, jag är ju en sån som, och jag tror det här med min barndom att göra. Mm. För jag bytte väldigt många, jag bodde i fosterfamiljer, jag var ju placerad liksom. Mm. Så jag bodde i väldigt många fosterfamiljer och alltså från en vecka till en annan kunde du bo, alltså du kunde connecta med någon, verkligen känna att den är, nu är det här min mamma och pappa, och sen en dag kunde bara liksom sos komma och du bara flyttade på dig. Jag ville prata om det faktiskt, just det här, ditt första barndomsminne, minns du det i förhållande till otrygghet? Jag har otrygghet. Ja, den är tuff den frågan, den måste typ tänka till. Nej men för mig, jag har väldigt tidiga minnen, otroligt tidiga minnen. Jag vet, du har ett minne från när du är 3 år gammal. Ja. Jag är otroligt tidig, men jag har ingen, du vet, emotionell minne. Jag kommer inte ihåg hur det känns. För mig är det som en film som spelas upp. Alltså jag tror en av mina tidigaste minnen är, jag hade tittat på actionfilm. Och vi håller på att åka lastbil. Min pappa var då, han var ju gerillasoldat. Mm. Eller så här, gerilla var det ju inte, de hade ju en bas liksom. Men han var så här motståndsman, du vet, i någon så här organisation mot mullorna i Iran. Milan, ja. Som också är otroligt problematiska. Man ska inte hylla dem för mycket heller. Är vi inne på 80-talet nu? Det här är, nej, det här är tidigt 90-tal. Tidigt 90-tal. Okej. Okay. Jag tänkte att det kanske eller 88. Ja, men 90 måste det ha varit. 89-90. Och då
har jag tittat på någon actionfilm och sen så åker vi sån här trupptransportbil, du vet, lastbil. Mm. Och min pappa kör den och jag sitter bredvid. Och jag hade ju sett så här, du vet, de hade slängt sig ut ur bilarna och sånt. Jag frågade så här, får jag hoppa? Ja, han bara, gör det. Nej, nej. Mamma, nej, det var det absolut inte. Men jag öppnar och hoppar. Och jag landar ju på den här asfalten med, jag har fortfarande ärren kvar med hakan och knäna och liksom. Och jag kommer ihåg det här, vi var ute i öknen i Irak. Mm. Och min pappa springer ut och plockar upp mig, du vet, och sätter mig i bilen. Och jag kommer ihåg, det sista minnet jag har är att jag tycker att det känns varmt i solen på mina såriga ben liksom. Mm. Och sen så svimmar jag. Okej, okay. Det var en ganska dramatisk händelse. Ja. Men jag tycker det är som en kul story nu. Mm. Så, alltså, för mig det är lite så, men jag har ingen så här emotionell, gud jag var rädd eller något sånt. Det kommer jag inte ihåg. För jag har ju också hört någonstans att den här resan med din mamma och din pappa. Bara så att vi kan klargöra din mamma och din pappas roll i revolutionen. De var ju väldigt framstående i revolutionen. Jag vågar påstå efter revolutionen. De var nog lite små under revolutionen. Efter revolutionen, ja. Precis. Det var ju 79... 79 var revolutionen. Mina föräldrar har varit liksom i tonåren i mitten av 80-talet. Mm, okay. Typ så. Eller inte mitten, i början av 80-talet. Mm. Min mamma var 21 när hon fick mig. Ja, hon var... 87. Okay, ja. Så hon var ju ung. Hon var ju liksom bara barnet när det var revolution. Så, men de blev så här politiskt aktiva mot mullorna på 80-talet i Iran. Och det var främst min morbror som var politiskt aktiv och där blev han vän med min pappa. Och sen så, ja, men min mamma kommer i kontakt med min pappa så, och de alla är inblandade i det här. Då förstår jag. Sen när, det var ju 87 då, eller 87, 88. 88 måste det ha varit, för jag var nyfödd, jag var född. Då avrättade de min morbror. De griper honom, det var 88, hade man massutrensning. Mm. Och det man gjorde var att man grep alla, de här kallar sig för folkets mujahedin. Det är så här vänster, islam, röd shiism, rörelse. Mm. Ayatollerna, de grep de där, och kommunisterna, man grep vänstern också. Och till kommunisterna sa man så här, ge oss trosbekännelsen, du vet så här, du förnekar en religion finns, men ge oss trosbekännelsen så räcker det med fängelse och du kan... går liksom, och så släpps du. Medans mujahedin, i och med att de bekände sig till islam, så sa man att de här är liksom munafiq, de är liksom också att de är kättare, alltså de bedriver krig mot Gud. Och för en sån finns inte räddning, förstår du? De kan inte säga trosbekännelsen, okay. För de förvränger religionen. Och då avrättar man alla. Och det man gjorde var att man laddade upp alla på pallar, alltså man hade så många att hänga, så man laddade upp folk fyra och fyra på lastpallar och bara hängde dem. Min morbror blev arkebuserad. Så han blev arkebuserad och mina morföräldrar fick betala för kulan för att plocka ut hans kropp. Så det var brutalt. Och då flydde de. Och då tänker jag mig, okej, det här är 21-22-åringar. Som fått barn, de har kämpat för något de tror på, de har en ganska begränsad uppfattning om världen och historia och sånt. Alltså det är inte någon som har liksom, du hade inte samma informationsflöde. Nej. Iran var en diktatur innan, var en diktatur efter. Det måste ha varit väldigt liksom begränsad världssyn. Mm. Jag tänker de här kommer ut och sen vill de göra någonting. Och jag tror i stor utsträckning så drivs de också av hämnd. Jag tror de vill hämnas också för vad de här människorna gjorde mot dem. Och det tror jag... Var det beslutet? Ja, det var beslutet. För de stod i Turkiet efter de har flytt Iran. Ska vi till Irak och fortsätta kampen från militärbasen i Irak? Eller ska vi till Europa? Och de valde Irak. Och då fick jag följa med och jag växte upp där tills jag var... 3,5, alltså slutet av 3-årsåldern. Och sen började Desert Storm, Irakkriget. Och då blev det lite osäkert för oss barn att vara där. Och då började de smuggla ut oss via Jordanien, runt om i Europa och sånt. Så det finns jättemånga barn som har exakt samma story som mig. Många heter Hanif också, för grundaren av organisationen heter Hanif. Så, de,
Så när, ibland när vi har så här, när barndomsvänner, du vet, vi umgicks ju väldigt mycket med varandra. Så alla Hanif. Ja, det är ju så här, 7 Hanif i ett rum, du vet. Så här. För det är så roligt, för att jag typ, jag känner många persier, men jag känner typ inte den enda Hanif. Ja, men det är en viss klick, det är viss, Mujahedin-barnen. Så att redan, så att där är du, för jag uppfattar ju dig, du är ju i all din prakt, vill jag ge dig, så är ju du en väldigt utstående person. På gott och ont, men mest på gott då. Så blir det också, bara ditt namn är också, gör ju. Ja, så är du med? Ja. Det vill jag ge dig. Men när du kom hit då, den här, när vi pratar om trygghet och otrygghet. Jag har ju hört den här historien om att varandet och icke-varande, att placera i olika familjer och sådär. Men du hamnar alltså först hos en värdfamilj. Ja, kan man säga så det så? Man, ja, exakt. Så det, man, det de gjorde var, de hade ju massa anhängare runt om i Europa och sånt. Och det de ringde var att de lyfte på luren och bara, okej, vi har fått ut Hanif nu. Hans föräldrar är att kriga för din frihet och iranska folkets frihet. Och nu är det din tur att göra en insats, liksom. Kom och hämta din plikt, sa man. Och det här var ju föräldrar som, eller det här var ju vårdnadshavare som kanske inte ville ha barn, du vet, eller ta hand om ett till barn. Men de kände sig tvungna, för annars skäms de, du vet, skamkulturen där. Annars behöver de gå och skämmas att de inte gör sin insats, du vet. Precis. Och det här var ju, det är ju en ganska dålig grund för någon att ta sig an ett nytt barn. Så många av oss barnen, vi blev liksom, det funkade inte. Efter kunde 2 år, de pallade inte. Kunde du känna den känslan, förlåt jag avbröt dig, kunde du känna den känslan av att, att det var, att du var där på andra premisser? Nej, men det var ju inte också, vi blev, alltså för, till våra föräldrar, sa Mujahedin. Du, dina barn är borta där, de har egna föräldrar nu, de kallar dem för mamma och pappa, glöm dem, sa de till dem. Fokusera på kampen, typ så. Ja. Fokusera på organisationen. Till oss sa de, ni får inte ha, det här är inte dina föräldrar. Du är bara här tillfälligt. Nästa år är du i Iran. Då har vi befriat Iran. Så skapa inga kopplingar här. Wow. Och det är ju väldigt problematiskt med att, att ni båda får olika... Ja, exakt. Så de, och det var ju för att vi skulle behålla kopplingen. Du vet, inte ha rötter här. Mm. Så att vi blir mer deras. Liksom. Ja. För de såg oss som sin egendom. Liksom. Ja. Har det skapat någon konflikt i dig? Så här, under tonåren? Under tonåren var jag väldigt stökig i skolan och så. Alltså jag var ett stökigt barn. Men jag började känna någon form av lugn och kunna liksom, jag har alltid haft lätt för skolan. Men jag började känna mig lite mer lugn när jag bara, vadå Iran? Så här, jag kommer vara kvar här. Du vet det här, så jag ska vara kvar här och jag ska göra det bästa av det här. Mm. Och sen så, och det här var jag kanske 11, något sånt. Och då bestämde jag mig för att, nej men nu är Sverige mitt land. Så här, jag ska lägga tid och energi på det här och då började jag plugga. Fick jättebra betyg. Och jag var inte så politisk heller. Jag var så här, du vet. Politik för Iran, alltså runt Iranierbordet hemma, du vet, svensk politik, det var inte på riktigt, du vet, ingen dog. Vadå, då är det inte på riktigt, förstår du, det är inte på liv och död. Och då, men då var det mycket så här Irakkrig och du vet, så här, det var stor geopolitik, det var sånt som diskuterades. Kuwait och olja. Ja, exakt, olja och exakt. Jag tror många känner igen sig i det, att det är så här storpolitiken som diskuteras. Det är inte så här, den skattesatsen och så här, det var väldigt... upphandlingsregler. Inga petitesser. Nej, men sen så, det var faktiskt när jag skulle välja skola. Jag hade skitbra betyg, alltså särskilt så här, på den tiden, man hade inte lika mycket betygsinflation, jag hade skitbra betyg. Så jag ville gå Viktor Rydberg här i stan. Och, det är ändå ganska vass skola. Ja, men det var typ 280 för att komma in då och sånt. Jag hade 305, eller 310. Var bodde du då? Jag bodde i Väsby. Du bodde i Väsby. Bodde du hos, vilken familj bodde jag du? Jag bodde hos min sista familj. Din sista då, familj. När jag skulle, det var min mamma Taibe. Och jag hade 5 andra syskon, du vet, så här, som hade samma story som mig. För de kunde inte få egna barn. Okay, så och de tog sig an oss. Och de hade ryktet att den som kom till dem stannade hos dem.
Och så var det verkligen. Vad fint. Alla vi tog studenten hos dem. Okay. Vet så här, de tog verkligen hand om oss. Så det är dem du kan kalla dina syskon? Nej, men jag har också ett par syskon som jag hade när jag bodde i Husby. Mm. Ja, precis. Ja, exakt. De var ju med... Alltså, min lilla syster, hon var ett år när jag kom dit. Och min lillebrorsa föddes när jag lämnade. Mm. Och de har jag varit med när de växte upp, för jag behöll kontakten med dem. Jag har varit med när de växte, så jag ser dem mer som, du vet, mitt ansvar som storebror och småsyskon. Mm. De andra, det är också syskon, liksom, så jag har bott jättemånga år med dem. Men de är mer min ålder, är lite äldre, och vissa kom lite senare. Så det är på och andra premisser? Det är andra premisser. Man har en mer vuxen relation med varandra. Jag förstår. Liksom, om de gör något livsval, jag blir inte arg på dem. Nej. Men om min brorsa hoppar av studierna, jag lackar ju. Liksom. Det är en helt annan... Det är en helt annan grej. Det är så intressant vad konstellation kan göra. Ja. Viktor Rydberg, förlåt. Ja, just det, Viktor Rydberg. Jag drar ifrån dig. Nej, men jag skulle lätt kommit in, så jag väljer det. Och jag, dum svartskalle som jag är, jag fattar ju inte systemet. På den tiden, då fick du inte välja skola fritt. Du fick bara välja gymnasieskolor som inte fanns i din kommun. Du vet, som hade en linje som inte gick i din kommun. Och alla svenskar från de fina områdena, de visste ju det här. Ja. Så då fanns det ju så här, Östra Real hade samjuridik och samentreprenörskap. Och så. Det var skitlinje, alltså det var sam, fast det var någon som kom och föreläste en extra timme någon gång i månaden. Men jag fattade ju inte det. Jag ville gå sam, för jag var samhällsintresserad. Mm. Så jag väljer, som en idiot, så jag väljer sam på Viktor Rydberg. Får jag ett brev tillbaka från kommunen. Hon bara, ja, tyvärr, vi har valt skola åt dig. För att du ska gå Vilunda gymnasium, som var en kaosskola. Mm. Och du måste gå den här, för vi har redan sam här. Mm. Så när jag kommer in i klassen, och jag säger, ja, okej. Jag hamnade i en skola som var nära mig i alla fall. Liksom. Så när jag började den klassen så var jag ambitiös första året. Mm. Men sen efter första terminen där, jag märkte att det var väldigt låg nivå på klassen. Men det var jag van från högstadiet, du vet, att det finns en range liksom, i eleverna. Mm. Men när läraren sa till mig, sorry, du kan inte få MVG, jag hann inte ställa några MVG-frågor. För klassens nivå var så låg. Då blev jag sur. Och jag tappade väldigt mycket av min motivation då till att plugga. Ja, men här är jag och kämpar. Och så har kommunen, har politiker suttit och sagt att nej, du får inte välja själv. Vi ska bestämma åt dig. Mm. Och nu har vi valt det här åt dig och jag får betala priset för att jag inte får betygen. Bara för att liksom, vi inte kan systemet. Och jag bara, varför inte bara ha det transparent från början? Alla får välja liksom. Mm. Och då började jag... Började du fundera på politik då? Jag började fundera lite på politik. Och hur jag gammal bara, var du nu? 16. Ja. Och då började jag fundera på individens egna val. Varför det är viktigt. Ja, men politiker kan inte sätta sig in i min situation. Mm. Liksom, varför ska den bestämma åt mig? Så då började jag hamna lite mer på liberalism. Sen hamnade jag i en väldigt intressant diskussion om just Irakkriget och allt sånt med en person som var med i Moderata ungdomsförbundet i min skola. Mm. Han gick inte i skola. Han var till och med lite äldre. Han jobbade i kommunen som sekreterare, men han var aktiv på högre nivå. Och han var väldigt intresserad av utrikespolitik och vi började diskutera. Jag gillade det han sa. Liksom. Mm. Och då var jag bara, ja, men jag blir medlem. Så jag la den där hundringen, blev medlem. Och du vet vilka som är värst? Det är konvertiterna. Och jag var konvertit. Sprang med den här fanan högt. Så jag gick all in hårt och jag hade ju den här grejen för att jag var uppvuxen i Husby. Jag gick i den här, och sen efter det vi gick i en ganska svensk skola, mycket blue collar, du vet, arbetar ganska små rassig och sånt. Du vet. Mm. Så jag kunde navigera alla de här olika grupperna som fanns. Du vet, bygggrabbarna, grabbarna från centrum. Bygggrabbarna har alltid varit värst. Ja. Vi brukade skämta om att de inte klarar av att liksom vara hos oss andra invandrare innan. De var tvungna att låsa in sig på toan och hajla några gånger för att komma ut. Liksom. Alltså, men det var ju lite ruff stämning i bygglinjen. Ja. Och sen, men jag var så här, jag var van och orienterad. Medelklassvännerna hade jag koll på. Och då blev det lite så här, jag blev ordförande för MUF i skolan. Eller startade en MUF-förening där. Och sen bara värvade jag från alla de här grupperna. Så du var verkligen på språnget? Ja, jag värvade från alla de här grupperna. Och plötsligt var MUF Väsby. Mm.
större MUF Östermalm. Mm. Och de bara, what the fuck är det som händer i Upplands Väsby? Mm. Du vet, så här. Och de bara, men det är någon kille som heter Hanif som... Och hur, och då tänker jag så här. Jag tänker höger, moderat. Mm. Och där jag kommer från, jag är från Nacka, så det är ganska... Mm. Du hör ju själv. Mm. Men då tänker man så här. Moderater, det är ändå väldigt, inom parentes, low-key främlingsfientligt. Ja, det är så man tänkte, särskilt då. Precis då, vid den här tiden. Det var innan SD hade kommit. Ja, så då fick man ju brösta den här grejen. Ja. Hur var det för dig då? Hur navigerade du i dig själv i de... Nej, men jag blev mer förolämpad. Mm. För första gången jag dök upp på en muff-grej. Jag gjorde det tillsammans med min juggekompis Nico. Vi gick dit tillsammans. Och vi var, du vet... De hade så här fina kläder och du vet, kom från stan. Ja, vi hade inga vänner eller ungdomar vi umgicks med som kom, du vet, från fina ställen in i stan. Mm. Det var så här prydliga tjejer och så. Och vi blev omfamnade och välkomna som en av dem. Okay. Och det var verkligen inte att de såg ner på oss eller någonting. Och det välkomnandet, tänkte jag att du blir välkommen så, och det enda de bryr sig om är dina åsikter och vad du tycker, du vet, de skiter i var du kommer ifrån eller vad du har gjort tidigare eller om du var ett kaosbarn eller inte. De bryr sig bara om dina åsikter och vad du vill ge tillbaka. Mm. Och så kommer du tillbaka och har varit i den miljön och så kommer du tillbaka till din skola och så pratar du med en kille där. Som man säger, ah, vill gå med i MUF? Och sen, man, jag skiter i, ni är rassar, du vet, så. Mm. Och det är klart att då blir man så här, vadå vi är rassar? Det blev en sån dualitet. Jag visste att de inte var rasister, förstår du? Mm. Jag hade ju varit där, liksom. Mm. Jag visste, det fanns inget främlingsfientligt alls i sättet jag både blev mött personligen, men också i vår ideologi, kände jag. Mm. Och sen så är det någon snubbe här som inte ens liksom klarar att få ge i samhällskunskap och så anklagar mig för att vara husblatte eller något sånt, du vet. Mm. Och det är klart att det skapade väldigt stark... jag ville bevisa dem fel, liksom. Och det triggade mig snarare att vilja engagera mig mer. Mm. Mm. Och fortfarande är det så. Jag hatar den anklagelsen. Husblatte? Ja, gud. För det finns... Är det själva titeln eller är det nej, bara... Nej, nej, nej. Vad det symboliserar. Mm. Vad det symboliserar, och det här är väldigt intressant. Kolla, Olof Palme kom från överklassen. När han väljer att engagera sig för Socialdemokraterna eller de svaga eller något sånt. Så är det ingen som säger något. Då säger han, men Olof Palme har gjort ett val. Det är hans ideologi, det var hans idéer. Han trodde på de här sakerna och han engagerade sig. Och medans... han får välja liksom. Eller om någon från överklassen väljer att bli moderat, då säger de, men han valde att bli moderat liksom. Mm. Eller någon från medelklassen som, ja, men han är en svensk, han får välja. Men jag som blatte, då ska jag alltså vara programmerad från början att vara vad, vänster? Mm. Sen när? På vilket sätt ligger mina åsikter i min hårfärg eller hudfärg? Så då menar du på att där är det dubbelmoraliskt? Nej, det är sjukt rasistiskt. Det är att säga att min moral, min rätt och fel, min etik, det sitter i min etnicitet. Mm. Det är en sjuk. Det är ju så rassar tänker. Mm. Typ, han är den liksom hudfärgen, därför måste han vara så. Hur bemöter du när folk säger att du är rasist då? Ja, när de säger att jag är rasist. Du är rasist. Uh-huh. Men det har du väl fått? Ja, jag har fått det. Jag skrattar åt dem. Mm. Det har jag märkt. Förut så här, hamnade jag i diskussioner och försökte bevisa dem fel och sånt. Nu har jag märkt att det är bara att skratta åt dem. Mm. För det tar bara energi från dig. Men också, det är som en besvärjelse, du vet. Och jag märker det på svenskar. Svenskar är livrädda för att bli kallade för rasister. De gör korkade grejer bara för att inte bli kallade för rasister. De vågar inte ta tag i riktiga problem, ta hedersproblematik, du vet, de kan göra helt sjuka saker, till och med typ acceptera hedersbrott, de kan acceptera rekrytering till extrema organisationer som inte en enda invandrare i det här landet skulle ställa sig bakom, du vet, alltså då sånt, bara för i rädsla för att kanske inte bli kallad för rasist. Mm. Och
det enda anledningen funkar är för att de lägger ett sånt stort värde i och säger oj, tänk om någon tror att jag är rasist. Men om du bara skrattar åt dem. Och då kommer vi tillbaka till det vi pratade om från början, den här skuldkänslan. Ja, exakt. Men om du bara skrattar åt dem, det är inte så här, det är ingen besvärjelse. Jag tror inte på magi, hokus pokus, rasist och så händer något. Om jag är trygg i vad jag tycker och det jag tycker är något bra, då kommer jag bara skratta åt det och gå vidare. Fokusera på de människorna som är öppna och tar emot ditt budskap. Du är väldigt kontroversiell. Och det sticker du inte under stol med. Och jag tänker så här, och när man pratar med dig så får man ju ändå... Du säger ju saker som är logiska. Och jag försökte fånga upp någonting du sa här på vägen innan. Att det här med... So by any means necessary. Mm. Alltså för att nå våra mål så vi kanske måste vi vara lite elaka. Vi måste vara lite sådär. Är det en medvetet approach som du har? Förstår du min fråga? Ja, nej, jag vet inte hur mycket... Jag tror det snarare en efterrationalisering. Efter? Rationalisering. Mm. Alltså att jag tror att... vill jag nå ett mål, då går jag det full on med den jag är. Mm. Att nå det. Mm. Och det kan vara politiskt och sånt. Och jag sätter inte några filter emellan mig. Eller jag kan sätta filter emellan mig om jag tror att det skulle gynna mig. Mm. Alltså, skulle gynna mig att nå det målet. Men om jag tror att den stora orsaken till att vi exempelvis inte löser ett problem är för att folk är rädda för att prata om det problemet. Mm. Då tänker jag, då ska jag vara så hård som möjligt. Mm. Då ska jag vara så jävla hård och ta så mycket skit. Jag ska gå på varenda mina som finns. Mm. Att de bakom mig som uttrycker sig bara något mildare med anses vara helt lugnt. Förstår du? Jag blir bulldozen som drar över minfältet. Mm. Det är så jag tänker. Och sen kan det vara en... Liksom, det är konsekvensen av det jag gör. Mm. Sen kan jag ha upptäckt i efterhand att det är en bra strategi. Liksom. Men jag började bara. Ja, men för att det finns ju ingen politiker, tror jag, i alla fall inte så gott jag kan minnas, men under... som är som du, sociala medier. Nu är ju du en yngre generation. Jag tänker, jag kan ju inte jämföra det med Tage Erlander. Nej. Eller vad heter han, Ingvar Carlsson. Men det är också orättvist att jämföra med. De var partiledare. Jag är alltså ersättare i arbetsmarknadsutskottet. Och jag skulle veta, kan en enda person där ute, bara på rak arm, nämna namnet på en enda ersättare för ett annat partis arbetsmarknadsutskott? Nej. Ingen vet vem de är. Nej, jag kan inte. Jag vet knappt om vi sitter i samma utskott. Och vad säger det? Jag vet inte, antingen säger det att det här är att jag inte blivit befordrad tillräckligt. Eller så... Du menar att de har inte hajat vad de har? Nej, definitivt inte. Men också... Och det här är det, jag får en anklagelse ibland också. Mm. Typ så här, du har sålt ut dig själv för karriären. För det var min nästa fråga faktiskt. Det är så sjukt. Politiker eller kändis? Jaha, nej, men jag är bara en känd politiker. Ja, okay. Slutar jag vara politiker så är det liksom... Varför ska man lyssna på mig? I och för sig, man kan ju fortsätta vara opinionsbildare eller något sånt, absolut. Man har ju byggt sig en plattform. Men jag är ingen kändis för någonting annat än politik. Nej, men precis. Jag är bara känd. Men här är grejen att jag blir anklagad för att så här, du gör det här bara för karriären. Mm. Vet du... Om jag kan titta på dem i min generation som gick in i politiken samtidigt som mig, som du inte vet namnet på, ingen vet namnet på, som har bara, de bara suttit med, hållit sig nära, liksom, hållit tyst. Och det går jättebra för dem. Ja, de har jättefina uppdrag. Mm. Och de är duktiga politiker också. Liksom. Men har de, bara för att de har en helt annan approach? Ja, men de är tysta och lugna och folk tycker inte att de är bråkiga och det blir inga stora skandaler och så. Men och så samtidigt så går folk, och det här blir lite kontraproduktivt. Folk bara, men politiker, de väcker inga känslor, ingen bryr sig, du vet, så här, de är så tråkiga, det är tråkigt att lyssna på dem. Men så fort du bryter det mönstret. Så bara, okej, men då ska jag prata politik på ett sätt som får folk att lyssna eller får folk att brinna. Mm. Då blir de så här,
ja, det är kontroversiellt liksom. Det ska vi, ja, men honom kan man inte lita på. Mm. Vet. Eller för den delen att man anser vara en sellout liksom. Och då hamnar ju du någonstans i ett ingenmansland. Ja. Det blir som en sellout för blattar, ja, typ. Som vi säger. Och sen så då för, alltså för Moderaterna. Alltså, ja, då blir jag för kontroversiell. För kontroversiell. Ja. Men samtidigt, det finns ingen annan politiker i det här landet som har fler följare än mig. Och så lojala följare också. Du menar följare på sociala medier? Både sociala medier. Alltså jag fick näst flest kryss efter min partiledare i hela partiet. I valet? Nej. I valet. I valet, okej. Okay. Och det här är alltså... Inte en enkät eller någon... Nej, nej. Utan... I valet. I valet. När folk tog mitt namn och kryssade mig. Och han var etta på listan. Så man får ju många autokryss så också. Mm. Men jag var åtta på listan. Jag vann när vi hade provval inom Moderaterna, men har en intern omröstning bland alla medlemmar. Vann jag vann den stort. De satte mig på åttan för jag är kontroversiell. Du vet, men jag vann den stort. Och så det är någonting jag gör som får folk att tycka att det är bra. Men bland den politiska klassen och den politiska kulturen så anses det vara kontroversiellt. Persona non grata, typ. Typ. Ja, nu är det där ordet lite. Det där ordet är lite farligt. Just i dessa dagar, jag vet. Men jag känner också att det har blivit en större öppenhet mot mig. Mm. För det jag sa kanske var kontroversiellt. Och vissa av mina åsikter var kontroversiella kanske för 5-6 år sedan. Mm. Nu är det mainstream. För det är någonting också som du har sagt så här. Du lägger ut dig själv som någon form av... otitulerad Nostradamus inom politiken, att du säger saker, ja, men det här sa han i för flera år sedan. Men vissa, och jag vill bara säga, jag var inte först alls. Jag är aldrig först, det säger jag inte. Men du är den som säger det. Men när jag har sagt de här sakerna så har jag fått skit för det offentligt. Mm. Och jag har fortfarande inte sagt någonting som en åsikt som jag har fått skit för, som Moderaterna inte adopterat inom 2 år och Socialdemokraterna inom 4. Mm. Jag skulle vara intressant att veta en enda åsikt jag har haft som jag har fått skit för som de inte adopterat. Men ändå är det jag som är, och det är det stora brottet. Vi är ett konsensusland, du vet. Alla är ett fiskstim. Och den fisken som råkar kanske sticka iväg från stimmet först, den hoppas alla blir uppäten av en haj, du vet. Lite som Nack Nemo eller som Hitta Nemo. Ja, exakt. Den som sticker först, den men till slut när hela stimmet har vänt sig, du vet. Men jag tror de här känslorna, den hänger kvar fortfarande. Han, den här jäveln, han stack iväg först. Mm. Nu är det okej för mig att tycka att vi ska minska invandringen. Stefan Löfven säger att vi ska stänga gränserna och allt sånt. Tycker du vi ska stänga gränserna och inte ta in? Stänga gränserna är lite symboliskt, men jag tycker borde minska invandringen radikalt och mycket. För ett tag sedan så var ju du lite inne på att noll. Men, ja, definitivt noll. Mm. Alltså, och det är bara att titta på... Jag bara tittar på de orterna jag växte upp, gick i skola i och sånt. Och det är alldeles uppenbart att de tar... Hade jag gått dit nu, hade jag varit fucked. Jag hade inte haft den chansen jag har här. Jag har haft. Och vi har alltså tagit emot så mycket invandring och fortsätter göra det i Sverige. Att vi har trångboddhet, vi har social utsatthet, vi har inte resurser. Alltså även om vi skulle pumpa in pengar... Mm. Har vi inte tillräckligt mycket folk? Vi har inte tillräckligt mycket lärare, vi har inte tillräckligt mycket socialsekreterare. Vi har inte den liksom infrastrukturen för att ta hand om så många människor. Plus att vi har en stor skuld. En massa människor vi inte tagit hand om. Eller tagit hand om som inte har gett en schysst chans. Och hamnat efter som också är i stor behov av uppmärksamhet. Och allt det här har vi. Och sen ska vi liksom på 2 år plocka in en helt nytt jävle varje gång, du vet. Det är klart att det är orimligt. Det sätter oerhört stort tryck på människor. Mm. Och det var ju kontroversiellt att säga, men jag tror många har landat i den slutsatsen att hur många du tar emot påverkar hur bra de kan integrera sig. Jag kanske låter infantil nu och dum, men jag tänker så här att kan de här tankarna som du myntar nu och som andra då förmodligen har haft göra till att det är fler som har röstat på SD?
Lät jag konstigt? Jaha, nej. Du menar jag normaliserar de här tankarna och det leder till att folk röstar på SD. Mm. Nej, SD ökade. Tittar du på opinionsundersökningar? Fast nu la jag inte göra det på nej. Dig. Nej, jag vet. Nej, generellt sett i hela samhället. SDs uppgång har stagnerat sen andra partier började prata om invandring. Mm. De hade sin kraftigaste uppgång under flyktingkrisen. Särskilt innan också Färman ströpp till. Mm. Då hade de sin kraftigaste uppgång. SDs uppgång har mer om du lägger antalet segregerade invandrare, alltså rullande medelvärde, antalet segregerade invandrare och SDs opinionssiffror, det är så att säga korrelerar mer. Okej. Okay. Mm. Jag tror väldigt många, särskilt med svensk bakgrund, känner att ja, någonting har gått liksom, varför har inte Norge de här problemen? Mm. Varför har inte Norge gängskjutningar? Liksom, ja, jag tänkte faktiskt komma in lite grann på de ja, grejerna. Det här med varför inte Finland det? Det är länder som är lika oss. Alltså, nu vi jämför... Ja, nej, Mexiko har det värre. Varför ska vi jämföra oss med Mexiko? Du vet? Så här, jämför oss med Norge och Finland. Sverige har alltid varit storebror. Och det är landet som har haft bäst siffror av alla de här nordiska länderna. Sen norrmännen fick sin olja, absolut. De har varit rikare sen de hittade sin olja. Men tittar du på alla andra grannländer... Sverige, alltså Malmö hade ett år fler skjutningar än alla våra grannländer ihop. Mm. Och måste man ju liksom, varför? Mm. Och alla andra förklaringsmodeller håller inte. Det är alldeles uppenbart att vi har byggt upp en oerhört stor integrationsskuld som tar lång tid att beta av. Och det finns ingen quick fix, det finns inget magiskt recept. Det tar bara lång tid och kanske generationer att beta av. Du tror så pass? Ja, gud ja. För vi ser att utanförskapet går i arv också. Det är inte så att det är bara ja, men de kommer in en generation och sen så är det lite jobbigt i början och sen så går det jättebra för andra generationen. Nej, vi ser att det går i arv. Tittar på alla de som är gängkriminella nu i Rinkeby, Tensta. De flesta av dem är födda här ju. Mm. Det har ju gått i arv. Och ännu värre. Det har blivit en, förut kunde man ju säga att liksom, de kommer kanske normer och kultur från sitt hemland och sånt. Men det vi ser, och det som kallas för en fransk utveckling, så har man det i Frankrike. Nämligen att det går sämre för andra generationen än vad det gör för det första. Varför? Jo, för de normerna och den kulturen som du kommer med från ditt hemland, även om det är underutvecklat, du vet, du är inte modernt och sånt, så är det fortfarande bättre normer än de du får på gatan i de här områdena. Ja. För de här normerna som nu odlas på gatan i våra förortsområden, det är inte normer från Irak, det är inte normer från Somalia eller Iran. Det är en blandning av sure, hederskultur från Mellanöstern. Men det är också massa amerikaniserat, importerat ghettokultur. Mm. Det är svensk kränkhetskultur. Du vet, det är massor av, det är häxbrygd. Och det är klart att det är otroligt destruktivt. Det förstör de här ungdomarna. Gängvåldet, hur tycker du att vi ska jobba med den då? Det är att låsa in så många som möjligt. Och kasta nyckeln, typ? Alltså, nej, tills de... Det vi vet är att folk är... som mest impulsiva och aggressiva tills testonivåerna lägger sig i 30-årsåldern. Mm. Det vet vi. Så ju längre man... Och det här finns forskning i Sverige också, nämligen ungdomar som får sitta kortare tid, särskilt ungdomar, unga killar som får sitta kortare tid, har en högre benägenhet att återfalla i brottslighet än de som får sitta längre. Mm. Och det här sambandet hittar man bland yngre män. Du hittar inte det här sambandet bland äldre. Vi hade ett straffsystem som hette internering förut. Ja, förvar. Förvar. Ja. Mm. Kan du likna lite sånt då? Eller? Ja, eller så fixar man bara straffnivåerna. Okay, alltså man kan ha till exempel en bra lösning på det här är ju att jag tycker det är rimligt att ge folk en chans. Du vet, en första, en andra chans. Och det man kan ha, men problemet är det svenska systemet skiter i hur många chanser du har fått. De ger dig bara chans på chans på chans och rabatt på rabatt och rabatt. Och det är därför jag tycker man ska ha saftiga rabatter första gången du går ett brott. Mm. Lite mindre kanske andra gången. Men tredje gången då åker du fan dit. Som three strikes, som du sa. Ish.
Och då åker du dit tills du har lugnat ner dig. Mm. Och det kan vara saftigare straff. Då, får någon 10 år så får den 10 år. Mm. Och, så får man ta bort 2/3. Det där vill jag inte ha, 2/3. Jag tycker att villkorligt borde adderas på straffet. Mm. Så har du dömts för 10 år, ja, men 1/3 av 3 år borde läggas på de 10 åren. Okej, så då sitter du 10 och så... Och sen 3 år får du sköta dig ute. Precis, parole eller vad heter det? Villkorligt frigiven. Och tror du att det kommer minska brotten eller gör det att... Nej, men vad det kommer... Det kommer inte minska återfallsfrekvensen så mycket. Men folk begår inte brott när de sitter inne. Nej, jag fattar. Så man gör sig av med... Då blir det mer fängelsen. Det blir större, det är dyrare. Mm. Och Sverige har väldigt dyra fängelsen, för det är väldigt hög... Alltså Sverige har dubbelt så dyra fängelser som i Danmark exempelvis. Det är jättedyra fängelser. Ja, och Norge också kan jag tänka mig. Ja, frågan är om Norge inte har dyrare. De har nästan dyrare allt. Men de har väl dyra, ja precis. Ja, men de har råd mer också. Ja. Men jag tänker bara EU-länderna i den undersökningen jag såg. Men det som skulle göra är att du skulle göra de här områdena tryggare. Mm. Alltså brottsligheten i samhället skulle minska. Mm. Men det betyder inte att återfallsfrekvensen kanske skulle göra så mycket. Men det man hittade faktiskt på våldsbrottslingar, så gjordes det en undersökning där man, om man medicinerade dem rätt, så gav de stöd och medicinering när det kommer till många av impulsproblematik och ADHD. Så då pratade vi ADHD och medicin, Ritalin och... Exakt. När man gav dem det minskade deras benägenhet att återfalla i brottslighet med 40% eller något sånt. Mm. Jämfört med de som inte fick det. Okay. Så jag tror vi har en stort problem med underdiagnostisering av folk som behöver också. Vi har överdiagnostisering bland överklassen. Eller inte överklassen, men medelklassen. Mm. Du vet, de ger Ritalin till ungen så den ska vara lugn, precis. Du vet. Men fast den kanske egentligen behöver lite disciplin. Mm. Så har man överdiagnostisering där, men jag och tror extrem underdiagnostisering bland klassen. Och det gör, och det vi vet är, du blir har en större, om du har en om du inte är diagnostiserad obehandlad diagnos, så har du en stor överrisk till missbruk, du har stor överrisk till fattigdom, du har stor överrisk till brottslighet. Mm. Och liksom och det, du hade Haval här, eller hur? Haval, han sjunger själv. Redan som barn jag blev kallad Haiwan. Mm. Och många av de här som har haft brottslig bakgrund och sånt berättar själva att de var kaos som barn. Så fort de dök upp någonstans blev det kaos. Liksom. Mm. Och det visar det, och det där är ju... Det är tydliga indikationer. Alltså, men den bilden du ger av Sverige är ju väldigt... Alltså jag skulle ju kunna säga tragikomisk. Mm. Fast det är väl vad jag skulle säga. Mm. Jag är lite speciell. Men... Den är väldigt skev alltså. Ja. Nej, men jag fokuserar ju på problem. Du vet, såhär, ingen har satt mig till att bli partiledare för att bli PR för agent för Sverige. Vad här är fine and dandy. Jag är vald av väljarna att hitta problem, föreslå lösningar och sen övertyga så många som möjligt att det är det här som är lösningen och sen genomföra det. Hanif Bali, är Sverige i fara? Sverige kommer fortfarande vara ett rikt land. Folk som har det bra här, har en bra utbildning och sånt, de kommer fortsätta vara, deras barn kommer ha det bra och sånt. Frågan är vad som kommer hända med Sverige. Och Sverige har varit ett land som varit ganska kompakt, så att säga. Det har gått bra för många. Mm. Och de allra sämsta har inte haft så stora skillnader från de allra bästa. Mm. Men det vi riskerar få är ett Sverige... Det är inte nog med att klyftorna växer, och så riskerar vi också att de här klyftorna etnifieras. Mm. Och det skapar ännu större problem. För en av de viktigaste personerna att kunna göra någonting åt sin fattigdom och sin destruktiva situation är du själv. Även om det inte är ditt fel att du har hamnat där. Så den som kan göra det är som om du blir påkörd av en bil och du måste kriga dig tillbaka med fysioterapi ett år. Ja, så är det du som måste göra. Det är inte ditt fel att du blir påkörd. Nej, jag fattar. Men det är bara du som kan kriga. Men om du tror att min fattigdom och hudfärg är samma sak. Förstår du? Dina svårigheter i livet är på grund av din hudfärg. Mm. Du kan inte ändra hudfärg. Och då kommer det att ta ifrån otroligt mycket av den drivkraften som behövs för att förändra dig själv. Mm. Och
Och det tror jag, det är därför jag lackar på vänstern när de skyller allting på rasism. Mm. Förstår du? Mm. Jag, så här, det behöver inte alltid vara rasism. Jag köper, det existerar rasism i samhället. Men när ni säger så här och säger skyller allting på rasism, det ni gör också är att ni tar bort människors agens. Det de kan påverka sig, varför ska jag göra det? Jag är redan körd från början. Känner du det så det kan vara i många områden? Och ja, gud ja. Man? Gud ja. Folk dömer sig själva på förhand. Mm. Och så blir folk förbannade för att de inte blir betrodda, ja. Och så kallar de en person sen, för dig för husplatte. Ja, mm. Men också så här. Jag har märkt också att folk ser, alltså ibland, du vet så här, du får motgångar i livet. Mm. Men om du har en förklaringsmodell, rasism, så tror du att alla de här motgångarna är på grund av det. Nej, alla har motgångar i livet. Vissa har mer, vissa har mindre. Men om du lägger alla de där motgångarna på val du inte kan påverka, då till slut kommer du ge upp. Mm. Och det är otroligt farligt när folk börjar ge upp. På tal om det, folk och det här med trakasserier. Mm. Vad känner du själv? Har du varit utsatt för det? För jag vet ju någonstans att du har varit med om hot om... Ja, men det har varit hot. Just hat har det varit mycket. Det är en annan sak. Det tycker jag. Men hot har jag varit med om. Jag har skyddad adress exempelvis. Mm. Då får jag inte åka kollektivtrafik för att det är för hög hotbild. Och jag har larmknapp och sådana saker liksom, för att skydda mig. Okay. Men det är väl tråkigt att det är så, och de flesta människor kanske skulle tagga ner lite, du vet. Jag tänkte precis säga det, men ändå så... Men jag höjer säkerheten hellre och fortsätter liksom i den tempo jag har. Sen är det, särskilt så här, när man skaffar familj och lite sånt, så börjar man ju tänka 2-3 gånger extra, du vet. Mm. För att då är det inte bara en själv att tänka på. På tal om förändringar då? Nu har det inte ens varit tal om förändring, men jag säger ofta på tal om. Vad skulle du vilja göra för politisk förändring om 5 år? Inom 5 år? Vi kör den lite snabbt och så. Åh gud. Ja. Men inom 5 år så tror jag det är rimligt att vi minskar på migrationen rejält. Vi måste styra upp svensk skolväsende, alltså både med hur friskolemarknaden har blivit, det har kanske blivit lite för mycket cowboy och vilda västern. Och höger måste göra lite kompromisser där, samtidigt som vi måste också få en mer auktoritär skola som betonar ordning och disciplin mer. Just där måste man göra väldigt mycket. Vi måste fokusera, tror jag, mycket på att hantera problemen som finns i förorten. Både genom den underdiagnostiseringen som finns där, måste satsa väldigt mycket på det. Och också mycket, mycket mer resurser till polis och ordningsväsendet i stort, så att de här områdena kan bli trygga. Alltså när jag växte upp i Husby, du vet, Salam Livs fanns där. Salam Livs finns inte där längre. Det är inte kvar då. Det finns inte där, för han blev, gängen knuffade ut honom därifrån. Och det är inte, det är inga svenska rasister som har gjort det. Det är alltså faktiska problem som blir värre. Mm. Och det är det jag tänker att det säger något om en företagare, inte ens en invandrad företagare, kan hålla sig kvar i de här områdena. Hur ska investeringar utifrån komma? Hur ska satsningar utifrån fastna? Om inte ens någon som är uppväxt i området kan starta ett företag och klara sig. Det är skitbra för honom. Jag blir så jävla ledsen när jag tänker på det. Han började få ingenting och han verkligen, det är skitbra för honom. Och sen kom de här gängen och förstörde allt. Mm. Och kriminaliteten förstörde allt. Och en av de starkaste ögonblicken var förra valrörelsen. Det var en kille som hade smyckesbutik. Var det Tensta eller Rinkeby? Han var 60 bast. Hade kommit hit som flykting på 80-talet. Och han bara, jag har lagt hela mitt liv på det här. Och jag är gammal nu. Mm. Jag ska gå i pension. Och jag måste stänga igen. Mm. Jag har ingenting. Jag har krigat hela mitt liv. Och jag har ingenting. Och han bara, jag kan inte ens ha min butik öppet för att de vägrar försäkra mig. De vägrar ens försäkra mig. Försäkringsbolagen vill inte ens ge mig en försäkring för det är så mycket brott. Mm. Posten vill inte ens dela ut post till mig. Jag måste gå till en annan plats och plocka ut posten. Mm.
Och han, det är en 60-årig, du vet, Amo, som har tårar i ögonen. Mm. Och man bara, om det här är the state of things, alltså om det är läget, hur ska du då få positiv förändring? Mm. Så man måste börja med ordningen. Mm. Först vår ordning. Tror du att inom 5 år, eller i alla fall till nästa val, det är inte 5 år, det är mycket mindre än så. Så tror du att Moderaterna har närmat sig närmare i SD? Ja, definitivt. Mm. Vi kan gå tillbaka till förra valet. Jag kommer ihåg i mitten, i de valet så jag fick frågan så här, ja, men kan du samarbeta med SD? Och jag bara, i frågor som där vi står varandra nära har jag inga problem att samarbeta med dem. Jag är tillräckligt trygg i mig själv och veta att om nu säger jag inte att SD gör det, men om SD skulle bara, vi ska ha gaskammare, då är jag trygg att veta nej. Det är ingenting jag kommer kompromissa om. Du skulle säga ja, Langa. Jag kommer vara trygg i mig själv och veta, nej men jag, det går inte med på det, hur mycket skattesänkningar än jag får, eller förstår du? Jag är ganska trygg i mig själv i det. Mm. Men, och då sa jag, men frågar vi är nära varandra och vi vill samma saker, jag har inga problem att samarbeta med dem. Och även vissa frågor som kanske inte är viktiga för mig, kanske är viktiga för dem. De vill ha något extra bidrag till midsommardans eller jag vet inte vad det är. Och medan vi vill ha något annat viktigt. Då är jag redo att kompromissa om det. Förlåt att jag skrattar. Ja, men du vet, de är lite sån. De har lite såna konstiga tendenser också. Det här är folk glömmer. Folk är väldigt kritiska mot SD och lala och sånt och deras historia. Men en av de mest så här, roligare grejerna jag tycker, de har en sån här övertro på nu ska staten satsa på kultur. Och det ska få liksom nyckelharpan att komma tillbaka och bli det shit igen. Och nu ska alla börja dansa folkdans. Näcken och grabbarna. Näcken och grabbar. Ja, exakt. Det är så här, de har en liten så här, naiv syn på sånt ibland. Mm. Men det tycker jag är det roligaste med dem. Men alltså, jag har inga problem att samarbeta med SD. Jag sa det då. Och min partiledare gick ut och slaktade mig. Ja, för jag blir skitnojig när jag hör samarbeta med SD. Och så. Ja, men de flesta projicerar ju också. Är det legit om jag blir det? Nej, men jag tror de flesta projicerar ju typ det värsta de kan tänka sig. Min egen brorsa är sån. Ja. Han är rädd på riktigt. Ja. Och man måste ha respekt för det. Men jag som liksom jobbar i det politiska hantverket, vi sitter inte och voterar om demokratin ska avskaffas eller inte varje dag, du vet. Det finns inte mer på bordet. Nej. Så jag är inte alls lika orolig. Och den dagen det blir en risk, det är bara, hej då. Då drar du. Nej, men jag drar. Partiet drar. Alltså jag är trygg med dem. Det är samma sak som du vet när jag stod i gymnasiet och någon kallade mig för rasist. Mm. Jag känner mitt parti. Jag känner partiledarna. Jag känner dem här. Jag vet också att de har ju gränser de inte passerar. Och den dagen jag tror att de kommer passera en gräns, då kommer ni få höra det. Mm. Och den dagen är inte här. Så jag är ju, den kommande mandatperioden är jag helt lugn med att göra upp med SD-frågor. Men jag blev slaktad när jag sa det 2018. Och idag så är det partiets linje. Tror du att SD kommer ta det nästa gång? Va? Tror SD tar det? Tar vad? Vinner valet? Nej. Alltså jag tror det kommer gå bra för Moderaterna, det kommer gå bra för KD, det kommer gå bra för SD. Jag tror C kommer göra ett helt okej val. Socialdemokraterna kommer tappa. Vänster kommer göra bra val. Vi får se. Nooshi är lite... Och jag tycker hon är jättetrevlig och så. Nooshi Dadgostar som är ny partiledare. Mm. Vi får se om de lyckas. De kan också ha en bra chans. Men jag tror det blir svårt för MP och L lite. Jag tänker så här, jag är gammal som gatan. Mm. Så jag tänker så här, vilken intressant tid man lever i. För när jag var 12 så klippte de Olof Palme. Mm. Och så där. Och då när man tittar så här i den politiska sektorn så var det helt svenskt. Och nu när du kastar upp partiledare så är det så här utländska namn. Och det är kvinnliga utländska. Mm. Jag ville bara göra en reflektion på det. Ja, det är vadå? Du har Nyamko, du har Nooshi, ja, du har precis. Liksom... Och det är en grav överrepresentation, egentligen. Mm. Faktiskt? Ja. Folk glömmer det, tror jag. Det är som så här, folk pratade om, så här, ja, men, när det var så trendigt att prata om hår och hudfärg och sånt. Så jag räknade ut att iranier var överrepresenterade i riksdagen med 200%.
Så jag bara, ja, men Ali Esbati får gå ut så vi får jämna det. De får lämna, så får vi jämna. Jag tänker inte lämna. Men det där är också en grej med dig, att du har väldigt lätt för att liksom slänga iväg just sådana här ord som... Jag tänker så här, jag vet jättemånga i min närhet som är jättekränkta över Adidas riddare och skäggbarn. Och... Ja, skäggbarn har jag aldrig sagt. Nej, inte skäggbarn. Det har jag aldrig sagt. Det tycker jag är, det var snarare tvärtom. Mitt stora problem var under den krisen. Mm. Kommer du ihåg där? Ja, jag kommer ihåg där. Och folk projicerade skäggbarn, men jag sa aldrig det. Jag sa barnlajvare, sa jag. Mm. Barnlajvare. Alltså, och det var ju vissa, de lajvade barn. De kom och vuxna, de kom dit och då låtsades vara barn. Det är barnlajvare. Och det var ju bara dem jag kallade för det. Men det jag tyckte också var problemet var att man hade inget system för att kolla folks åldrar. Mm. Så man kollade ju liksom på dem. Och det är ju det man vill komma ifrån, du vet, att man ska okulärt besiktiga någon istället för att vetenskapligt kolla på dem. Och det var ju det, jag vände mig emot skäggbarn. Mm. För jag hade skägg i tonåren. Mm. Men du kan inte placera min ålder baserat på om jag har skägg eller inte. Mm. Utan jag ville liksom, så det vände jag. Men jag har varit Adidas riddare, jag har varit en sån grej. Och för mig har det varit så här. Och då har folk kontrat, förlåt, nu avbröt jag dig, för det har det varit... Nej, men folk har blivit sura på det. Ja, och då har ju folk kontrat med husblatte. Ja, men de har sagt husblatte, men ja... Det här är ju konstigt, för när jag säger Adidas riddare, folk tar det som något rasistiskt. Mm. Men det de inte förstår är att invandrare får ha klass också. Mm. Ingen blir kränkt när någon säger white trash. Mm. Förstår du? Svenskar, alla svenskar blir ju inte kränkt. De fattar exakt vad du menar när du säger raggare. De vet vad du menar. Mm. Det är inte så att någon sitter på Östermalm och bara, åh, någon raggare. Det är bara raggarna som inte fattar vad du menar. Men, ja, men det är liksom... Och det är samma sak för mig. Alltså, och det här är så konstigt, för du kallar dem husblatte. Det är ju så här... Förlåt, men min kultur är inte att stå på torget och... liksom kalla, jag ska knulla dens mamma och japp den och skjut den. Och, det är inte min kultur. Det är inte min, om jag skulle ringa till min mormor och säga, mormor, jag är äkta, jag har inte sålt ut här i Sverige. Jag går runt och säger, jag japp den och jag gör det och jag säljer knark och sånt. Min mor skulle bara, jag är sjuk i huvudet. Hon hade ju sagt, du tillhör inte den här familjen längre. Men min mormor och morfar som alltså krigade häcken av sig för att alla deras döttrar skulle gå till universitet. Mm. Och liksom har den kulturen och är stolt över sin historia och bakgrund. Om jag bara, jag är äkta, jag låtsas att jag är från gettot i USA. De hade ju bara, vad är det fel på dig? Har du glömt din historia? Får du ta tända av typ? Ja, men verkligen så här. Då har man, jag tycker snarare de som lajvar orten så där, de har glömt sin historia. Mm. De har glömt sin bakgrund. Och det här är det fina också, när du kommer som invandrare till ett land, då kan du välja, kolla det finns trash iranier i Iran också. Mm. Men när du kommer som invandrare till ett land, du kan välja att så här, vill jag ta med mig trashet? Eller ska jag representera det allra bästa och finaste som finns i min kultur? Och en av de bästa och finaste som finns i iransk kultur tycker jag är bildningsidealen. Liksom det politiska engagemanget som finns. Alltså, det finns massor av kulturen, konsten, historien. Alla de här sakerna är som jag är otroligt stolt över. Och det tycker jag man borde... Då har man chansen att när man kommer att anamma det, att visa det. Och jag tycker många missar den chansen och istället tror att det är äkta och liksom, ja. Mm. Så Sverige är i fara? Men det är nog bara fara för oss, så en eventuellt framtida Hanif. Mm. Förstår du? Mm. Alltså, svenskarna får det bättre och bättre. Jo, otryggheten börjar börja på, de blir rånade oftare och sånt. Men man märker ju, de börjar segregera sig mer liksom. Det är ju som en reaktion. Mm. Och så att säga, men de kommer ju ekonomiskt ta sig, de har ju bra utbildningar, de har bra system och sånt för att ta sig vidare. Det är ju det är tufft för, det är kanske de som kommer hit, föräldrar har ingen stark utbildningsbakgrund, de vet inte hur man gör, de vet inte hur man väljer den där skolan. Precis. Även om de har bra betyg och talang, du vet, alla de sakerna, det är de som är i fara. Mm. Och det händer såna hemska saker med tiden. Det känns för mig som att det blir så här hemskare brott. Och det, jag tänker på de här pojkarna på kyrkogården. Ja. Förresten, bra jobbat, ja, insamlingen. Tack. Ja, vi fick in
Nej, men vi fick in 2 miljoner kronor till de här pojkarna som utsatts för det här övergreppet i kyrkogården. Och saken är att jag fick kontakt med dem genom att... Men jag läste det först. Jag bara, är det någon knarkuppgörelse eller så här, du vet, vad är grejen? Mm. Och så hör jag 2 grabbar prata i gymmet, när jag var på gymmet. Jag hörde 2 grabbar prata så här, shit vad sjukt, alltså, man gör inte så. Vem fan gör så? Så här. De var väldigt upprörda. 2 grabbar i 16-årsåldern. Mm. Och sen när jag höll på att gymma efter så här, något sätt så kommer de emellan och så bara, du, kan du skicka, en av våra kompisar har hänt något hemskt. Ja. Skulle du kunna skicka typ en hälsning till honom? Så här. Och jag bara, är det som skedde till 20-åringen? Så bara, ja. Och jag skickade ett meddelande, den var jävligt hård. Den är mellan mig och honom, men ja. Alltså, jag försökte ge honom lite så här, ja men lite, ja vi tar dem liksom så här. Ja, men vad händer i dig bara när du tänker på den här grejen? Nej, alltså väldigt många gjorde ju så här svensk invandrargrejen, men jag tror det är för att de inte vet, alltså de vet inte. De fattar inte. De fattar inte, tror jag, vilka de här grabbarna är också. Nej. Det var inte en sån grej. Nej, det var inte en sån. Det var ordningsamma, skötsamma killar vars föräldrar går till jobbet och sliter och du vet så här, som går till skolan. Det här är skötsamma, ordningsamma killar. Och sen kaos och smuts. Ja. Det var det som var konflikten. Ja. Och sen när jag hittade honom, alltså mitt hjärta gick sönder, för jag hittade hans konto och jag skulle skicka honom ett DM. Mm. Och jag såg att han hade, bara några månader innan, hade han skickat en bild på, han hade köpt min t-shirt. Ah. Och han hade skickat en bild så här, åh, jag köpte den här, du vet. Det är så fina killar. Mm. Och ja, men det var ju då jag bara, men jag måste göra någonting liksom. Så då hade vi en insamling och på en helg samlade vi ihop 2 miljoner kronor. Det är sjukt. Bra jobbat. Ja, de förtjänar det. Mm. Ja. Det var ett... det var som ett reguljärtåg där. jag känner att vi hamnade någonstans där vi inte skulle hamna. Men det visste jag med dig. Mm. Jag visste det och jag hade liksom de här 12 frågorna. Ja, jag sa ju det. Jag sa det. Det kommer spåra snabbt. Och det har ändå inte spårat. För vi har ändå hamnat där jag ville att vi skulle hamna. En mer nyanserad bild av dig och hur du tänker och sådär. Det enda som jag känner att vi inte har liksom touchat så mycket, det är din relation till din mamma och din far. Ah. Och jag vill liksom inte utelämna den grejen om det känns okej för absolut. Dig. Absolut. Men biologiska mamma och pappa, de har ju liksom... min pappa är fortfarande kvar i den här organisationen. Mm. Och han kommer nog vara kvar där tills han dör. Han är inne, hjärntvättad ordentligt och du vet, så. Det är hans val, han är vuxen, han får göra vad han vill. Jag behöver inte honom. Nej. Min mamma har tagit sig ur. Mm. Och hon har... hon försöker reconnecta med mig. Och, går det bra? Det går faktiskt bra. Mm. Ligger det mycket hos dig? Egentligen inte. Det är en gammal tant jag behöver hålla sällskap, du vet. Förstår du? Mm. Egentligen inte om man tittar på det rationellt. Men emotionellt kanske, ja, så känns det så här... Det är inte det första jag vill göra. Nej. En helg liksom, är att sätta en lördag på och göra det. Men jag gör det då och då. Och försöker, jag har dåligt samvete över det konstant. För jag tror hon liksom... Hon har ingen annan här än mig. Mm. Och det är lite därför också jag har ställt upp. Mm. Det var inte för att jag helhjärtat ville det från början, utan... Hon har ingen annan och jag tycker synd om henne. Mm. Men det är ingen grudge eller det är inga hard feelings eller något sånt att hon lämnar iväg mig när jag var 3. Men jag har ju hört, eller vad du menar, jag har ju hört, ja men precis, att du ändå när din mamma kom hit, man ringde dig från ambassaden och bara så här, är det här din mamma? Och du fick tänka så. Ja, det var Migrationsverket. Ja, de ringde och bara, vad heter din mamma? Jag kom inte på vad hon hette, jag hade helt tappat det. Ja. Så jag bara, och så kom jag på vad hon hette och så bara, vill du ta ansvar för henne? Och jag bara, nej. Nej. Jag har tagit ansvar för mig själv här. Ska jag ta ansvar för henne liksom? Ja. Liksom. Men sen efter ett tag så tog jag ju ansvar. Ja. Och du gjorde det på ett speciellt sätt. Du liksom någonstans curlade inte din mamma in i svenska samhället. Jag har varit stenhård mot henne. Jag har varit tvärvass så hård. Och när jag säger vass så är det liksom så här väldigt... Ja, men du måste plugga och skaffa en svensk vän. Ja.
plugga. Ja. Rör dig alltså på speciella vis. Ja, men och lär dig språket, lyssna på, läs svensk media. Jobbar med någonting som det finns stark efterfrågan på. Vilket var barnskötare och... eller undersköterska. Det var det jag sa till henne. Mm. Du har inte så mycket tid heller. Du är 56 år. Liksom, mm. Såhär, du har inte all tid i världen att liksom, hitta dig själv och sånt. Liksom. Du måste få en försörjning. Du måste kunna, du kan inte leva på bidrag här. Mm. Du kommer förstöra dig psykiskt. Mm. Så hon tog mina råd och jag är väldigt imponerad över hur hon har klarat det. Var faktiskt. Du rörd? Nej, jag blev stolt över henne. Jag är skitstolt över vad hon har åstadkommit. Hon är ju klar snart. Kort tid. Nej, hon är färdig med sin barnskötarutbildning. Okay. Och nu hon pluggar undersköterska också. Så hon jobbar både i barnomsorgen och inom hemtjänsten. Och hur länge har hon varit här? 3 år? Nej, hon har varit där lite längre. 4 år tror jag det är något sånt. Mm. Men hon har varit tufft år för henne med corona, för både barnomsorgen och äldreomsorgen har tagit hårt stryk liksom. Det har varit tufft för henne. Men hon har klarat sig själv. Men jag är väldigt stolt över henne. Fler borde lyssna på mig när det kommer till sådana då. Fler borde lyssna på dig. Nej, men jag är i alla fall glad att vi har fått sitta här och lyssna på dig. Och jag är väldigt tacksam över att jag fick komma hit. Det blev exakt där vi skulle hamna, överallt men ingenstans. Tack så mycket för att du kom till Dialogis. Tack så mycket. Hanif Bali. Tackar. Välkommen åter. Tackar.